Ja, innan jag började här så hade jag riktigt stora glasögon. Var ganska liten och smal. Gillade fysik. Så nu, sen jag började KTH, jag har gått upp 30 kilo muskler. Jag har fått flickvän. Jag har börjat använda linser. Ja, hela mitt liv är förändrat. Så jag kan verkligen tipsa om att börja på KTH. Det är stället man ska vara på ifall man vill bli en ny människa. Ja, det är väl mitt bidrag till det här.